Hej kära ni och hjärtligt välkomna till Solen skiner, programserien som den här säsongen gästas av starka och inspirerande kvinnor. Min programgäst sitter här i studion just nu och vi ska strax börja prata med varandra om hennes öde och hennes personlighet. Men innan dess får ni titta på lite bakgrundsfakta om henne. Sudabe Erdogan, en konstnär och politisk flykting från Iran. Från början var Sudabe en flicka i en helt vanlig iransk familj. Hon älskade att måla och tillbringa tiden genom att skapa konst. Under ungdomen blev Sudabe intresserad av samhällsfrågor och politik. Innan den islamiska revolutionen 1979 var den unga Sudabe en av dem som kämpade mot shahen och hon var aktiv inom vänsterrörelsen i Iran. Det dröjde inte särskilt långt efter revolutionen som revolutionärerna som inte tillhörde islamiströrelsen började förstå att islamisterna stal deras gemensamma revolution. En revolution som egentligen skulle leda Iran framåt och inte bakåt. Att till exempel kvinnor skulle bli andra klassens medborgare stod inte alls med på listan. Men snart blev Sudabe och miljoner andra iranska kvinnor tvungna att klä sig islamiskt och bära slöja. Samt att inte längre välkomnas till vissa poster och positioner i landet. Khomeini tog över och hans anhängare började rensa Iran på alla politiskt aktiva personer som inte tillhörde det hårda islamistiska nya styret i landet. Den 23-åriga Sudabe var en av tiotusentals ungdomar som arresterades och fick genomlida 8 år av sitt liv under hård press, tortyr och minimala rättigheter. Men trots alla påtryckningar stod hon på sig. Som konstnär använde hon sitt skapande för att härda ut. Sudabe Erdogan bor sedan 1996 i Sverige, men hon har aldrig gett upp kampen för mänskliga rättigheter i hemlandet Iran. På sajten sudabe.com kan man bland annat titta på hennes många konstverk. Här sitter jag nu tillsammans med Sudabe Erdogan, kvällens programgäst. Men innan jag börjar min intervju med henne så ska jag berätta hur vi kom i kontakt med varandra. För kanske 2 år sedan så sände vi ett program i programmet Miniatyr som uppmärksammade situationen i Iran. Och en ung tjej som hade avrättats på grund av något brott eller påstått brott. Och man tyckte att det var väldigt orättvist och det väckte väldigt mycket uppmärksamhet rent internationellt. Vi uppmärksammade detta tillsammans med Amnesty International här i Kanal Global bland annat. Men materialet som vi hade fått, de här målningarna av den här tjejen som satt i fängelse som så småningom avrättades, det var fel och vi hade helt enkelt fått fel bilder från vår kontaktperson som skulle hjälpa oss med research. Och det var så Sudabe kontaktade mig och informerade mig om att vi hade gjort fel och att det var hennes målningar som hon hade gjort i fängelset i Iran. Så med det sagt, väldigt välkommen Sudabe Erdogan till Solen skiner. Tack så mycket. Nu har vi fått lite bakgrundsfakta om dig och jag undrar, hur var din barndom i Iran? Vad minns du av det? Det som jag minns, jag var väldigt glad och pigg tjej i en familj som kanske många andra, en helt vanlig familj. Mm. Men ofta det som jag kom ihåg, jag hade inte så mycket med familjen, till exempel resor eller sånt att göra. Mm. Och det är därför jag kände mig alltid att ensam och jag skulle göra någonting som skulle vara roligt själv.
Och det är därför att måla och rita var någonting som jag upptäckte. Sen du var liten så du började måla. Ja. Då jag började. Hur var relationen till din pappa? Ja, det är lite svårt att säga. Min pappa, han var väldigt sträng pappa. Och både med jag och mina bröder och min mamma. Okay, och det, så han var sträng även var, mot killarna i familjen? Ja, han var väldigt sträng. Och det är därför vi hade inte så lätt i familjen heller. Fick du stöd av dina familjemedlemmar? Gav de dig liksom klapp på axeln och sa så David, du är jätteduktig? Nej, i början. Jag satt och målade eller gjorde andra saker och de tyckte inte om det. Det är en bild som de hade att en flicka som skulle hjälpa mamma och göra hemarbete eller sådana saker. Och jag var inte intresserad. Jag hade själv mycket att göra. Mm. Och det, var du duktig i skolan? Jag var duktig i skolan. Mm. Och samtidigt, jag var väldigt aktiv. Jag målade varje dag. Mm. Och de gillade inte så mycket. De tyckte att jag måste plugga. Du måste göra något bättre med ditt liv helt enkelt. Ja. Men när jag gick till gymnasiet och började tävla måleri och konst och olika saker på skolan. Och då jag fick att vara först och jag fick mycket beröm från skolan. Och då mina föräldrar märkte att... Ja, först när du fick beröm från skolan. Då blev det mycket lättare för mig. Ja. Och då fick jag stöd lite grann. Ja. Men när började du intressera dig för politiken? Som jag har sagt, mitt liv den tiden som jag var barn eller en ung flicka var väldigt, väldigt begränsat. Och min pappa var sträng och det var jättemycket problem vi hade hemma. Och sen jag tänkte på mig själv och sen min mamma. Och då jag kände att samhälle och familjen både det är orättvis med oss, speciellt som kvinna. Mm. Och det är därför jag... Hela tiden jag tänkte och sen jag, efter gymnasiet jag fick att komma in i universitet. Och i Teheran? I Teheran. Mm. Och sen jag valde att komma till Teheran och plugga där för att ha lite avstånd från familjen och känna mig fri. Mm. Eller på något annat sätt flytta hemifrån. Ja. Och sen när jag började universitet och jag tog kontakt med de andra studenter som var aktiva och sånt. Mm. Och då jag märkte att nej, det är inte jag eller min mamma. Det är någonting fel finns i samhället. Dina idéer om en revolution, det föddes egentligen hemma. Alltså pappa var första orsaken och sen så började du upptäcka att det pågick i samhället, någonting som inte stämde. Och jag hade inte alls någon som skulle vara politisk innan mig att kunna lära mig och sånt. Det var någonting som jag upptäckte själv. Och det var inte bara jag såg mina vänner och kompisar på skolan också, att hur de blev tvungna att pappa tvingade dem att ha slöja. Och sen sitta hemma, inte gå ut. Och helt vanliga saker som man blir förbjuden att inte göra. Och det är därför för mig religion var någonting som... Du ville ta avstånd ifrån. Den tiden, jag fick att jag gillar inte det. Blev du kommunist eller? I universitetet jag tillhörde till vänsterkampen. Där, okay. Så du var en partimedlem eller aktiv i systemet? I våningen under vår finns Evinfängelsets många tortyrkammare. Under våra värsta nätter förs de torterade fångarna iväg upp till kullarna kring fängelset för att avrättas. Några av oss hjälper varandra att nå fönstret för att kunna se vad som händer.
Utanför ligger en del helt lemlästade på bårar. Andra släpas iväg med våld. Några bland oss ropas också upp i högtalarna. Vi tar farväl av dem och säger några värmande ord. Vi kommer inte att glömma dig. Vi står på oss. Och de kontrar. Låt dem inte bryta ned er. Vi är rättfärdiga i vår kamp. Berätta för de andra vad de har gjort med oss när ni kommer ut. Det här var alltså några rader ur Sudabes bok Berätta för andra. Väldigt, väldigt rörande historia som är helt sann baserat på dina egna erfarenheter. Du har givit ut den här boken och skrivit om dina upplevelser. Du satt i fängelse i Iran i 8 år, nästan direkt efter revolutionen kan man säga, ett tag efter det. Mm. Och fick uppleva massvis med fasansfulla saker. Berätta om den tiden. Någonting som är såklart, jag ska säga, en islamisk fängelse för kvinnor kan inte vara utan tortyr. Och det som jag har varit där 8 år och jag är ett exempel där vi har varit tusentals kvinnor i olika avdelningar och tre olika fängelser. Det var Evin, Gizelhisar och Gohardasht, tre olika fängelser. Och i början, precis första året, var, ska jag säga, det var värsta tiden. Och det var massavrättningar nästan varje kväll eller varje vecka, 300 personer. Så därför för en person som inte har varit i Iran och inte känner till det här, tänk dig en svensk publik, en annan publik, alltså som inte har upplevt den här regimen. Alltså det är väldigt svårt att föreställa sig vad det är du pratar om. Varför hamnade alla dessa kvinnor, män och alla du pratar om, varför hamnade de i fängelse? För man förknippar fängelse med ett ställe för brottslingar. Ja. Här har vi inga politiska fångar, så varför var ni där? Den fängelse som jag har varit, medelålder var 18-19 år gammal. Och alla ungdomar kan man säga att de blev gripna och fördes till fängelse på grund av deras idé, på grund av deras åsikter. Men det jag vill komma fram till, det är liksom varför den islamiska regimen som hade kommit till makten med hjälp av er satte just er i fängelse. När Khomeini har kommit till makt och deras hela regimen började sin makt och sånt, då började Khomeini säga att vi har inte gjort revolution för demokrati. Mm. Och det som de gör det i praktiken också, det är mycket saker som har blivit helt tvärtom som vi tänkte. Mm. Och de ville inte att alla som var så aktiv och energisk i revolutionstiden ska fortsätta kampen. Så de använde er för att föra fram sin position, och när de väl hade makten så stoppades ni alla i fängelse. Ja. När man läser din bok, det första liksom jag tänkte på, det, hur har du kunnat leva vidare? Du beskriver att du har blivit slagen, du har blivit sparkad på huvudet, du har sett andra avrättas. Ni satt vakna i cellen och räknade hur många skott som avlossades när andra fångar avrättades. Och du beskriver att det fanns fångar som var allt ifrån 13 år gamla till en mamma med 4-årig son, en 73-årig mamma som var där på grund av att de ville att hon skulle ange sin son. Hur återhämtar man sig från allt det här? Vi ville faktiskt ha ett samhälle som alla skulle känna sig tryggt och bra. Och det som vi trodde på den. Och vi såg att det som vi hade varit aktiv några år,
den här regimen som hade kommit till makt den tiden, de har gjort precis tvärtom. Och det är därför vi visste att vad vi gör och vi trodde på den, det är därför. Men fanns det stunder då du verkligen kände att nej, nu orkar jag inte mer? Nu ger jag upp. För det är trots nej, allt för mig det betyder inte alls så. För att jag på något sätt jag hatade den här regimen som gör det så med mig och mina vänner och alla i samhället. Så du menar det här hatet det, var så pass starkt att du kunde genomlida alla sparkar och slag och misshandel och ordmisshandel också för den delen? Jag förstod allt som regimen gjorde med oss och de andra. Och jag hade inte någonting för mig att sätta punkt för det som jag såg och jag tror. Så du härdade ut smärtan, alltså men du måste ha känt den här fysiska smärtan? Alltså det gjorde faktiskt, det är mycket sådana här saker, men det betyder inte att man skulle, kanske man ville dö, man inte sluta det som man säger eller man vill. Det finns ju så mycket jag vill fråga dig, så lite tid så jag måste spola fram lite. Du satt i fängelse i 8 år, du var 23 år när du gick in, eller hur? Och när du kom ut under sista året, du förlorade din mamma som plötsligt inte dök upp när det var besökstid och du började märka att någonting är fel och sen så kommer pappa och berättar efter ett tag. Vad hände sen? Ja, den tiden min mamma fick hjärtattack. Precis den tiden som alla vi som hade varit där inne, vi fick inte träffa våra släktingar eller familje, inte släktingar, man fick inte närmaste familjemedlem. Och när de kunde inte komma och besöka oss, då min mamma blev sjuk och sen fick hjärtattack. Och efter nästan ett år när jag kom ut, min mamma var ett år och sen hon dog. Alltså det finns ju så många detaljer här, men innan jag ger mig in på resten av saken, jag vill ändå prata om dina konstverk. För när du satt i fängelse så gjorde du väldigt mycket små konstverk, så som den här stenen, jag vet inte om kameran kan zooma in här. Det är helt fantastiskt alltså att du har lyckats få fram den här jättefina strukturen på den här stenen och slipade. Var det med en nål? Det var sönder glas och nål som vi brukade göra. Och det här är vanligt sten som jag hittade på golvet. Och sen, eller ibland vi kunde ha ben från mat och sånt som man kunde rista göra fina saker. Men för de här små sakerna, för dina bilder som i originalformat är inte större än så här, så blev du straffad. Alltså de konfiskerade dina häften med målningar. Första 6 åren. Jag målade eller jag gjorde allt som handlar om handverk och sånt. Stor, vanligt format. Sen de fick, jag förlorade allt. De har kommit in i cellen och tog dem och sen jag blev bestraffad eller mina vänner och sånt. Och det är därför efter 6 år jag tänkte att jag måste ha dem väldigt, väldigt små för att kunna gömma dem. Har du flera stenar eller är det det enda som... Det här är en enda som jag har. Men du har inte gjort några fler sen, efter fängelset? Nej, jag har inte gjort på det sättet. Nej, inte på det sättet. Jag gjorde stora format. Men de här jag gjorde bara små för att kunna gömma dem och sen smuggla ut från fängelset. Var det ett sätt att liksom överleva, att hålla på med konsten? Ja, det hjälpte jättemycket mig och de som har varit med mig.
Och sen hamnade du i Sverige 96. Och du stannar här tillsammans med ditt barn. Med min dotter. Med din dotter. Hur har livet varit i Sverige? Oj, det där var ett långt suck. Ja. Om jag jämför den med det som jag hade i Iran. Och det skulle jag säga, här är fantastiskt. Mm. Det är mycket skillnad. När jag kom till Sverige, jag kände inte så mycket kontrast med mina åsikter och det som finns här i samhället. Och jag blev jätteglad att lära och känna samhället och det som hur man lever här, hur man tänker och allt. Det är det som jag blev jätteglad och fortfarande, det känns så, det verkligen. Men samtidigt i själva riktiga livet när man kommer in i arbetsmiljö eller universitet och lite sådana här saker. Man får sina speciella problem som en invandrare, som en äldre kvinna och sånt. Mm. Och det... Ja, du kommer till en väldigt, väldigt intressant punkt här. Mm. För med tanke på allt som du har upplevt i... Ja, din historia i Iran. Sen kommer du hit och du säger att du kommer till det här demokratiska samhället och det stämmer verkligen med dina ideal och sådär. Mm. Men plötsligt så hamnar du i en annan fack. Då är du invandrare, då är du den här invandrarkvinnan från Mellanöstern och många kanske tror att du är här för att tigga till dig socialbidrag och liksom, varför är hon här överhuvudtaget? Mm. Alltså det finns ju en del fördomar. Hur påverkas du av alla dessa grejer runt omkring? Det kändes att det är en annan kamp som började för mig. Mm. Ena sidan att jag måste ta hand om mig själv, mitt dotter, barn. Ja. Och sen att plugga, lära mig språket och vad ska jag göra i framtiden. Och samtidigt mina speciella aktiviteter, till exempel att skriva boken. Jag har skrivit, eller den här boken är både på persiska och svenska. Och just nu vi håller på engelska också. Och sen finns en annan bok som det är några som vi har samarbetat. Den är också på svenska. Slakten på blommorna hette boken. Mm. Och det var jättemycket framför mig att jag tänkte att jag måste hinna och vara aktiv. Men att... Jag vet inte, att vara aktiv och göra sådana här saker, det är helt okej. Att man tänker, okej, jag vill skriva till exempel den här boken. Eller jag ska... Så länge du håller dig för dig själv är det okej, men när du kommer ut i samhället... Eller jag ska plugga universitet och sånt. Men i praktiken, som jag har sagt, det är vissa saker som... Det känns också som... Men du verkar ha lyckats med att skaffa ett bra vänner också. Som har hjälpt dig med boken. Som... Mm. Ja. Vad jobbar du med just nu? Jag jobbar som socialarbetare just nu med barn och unga. Utredning av barn och unga. Jag måste säga att du är jätteduktig. Liksom. Du pratar jättebra svenska trots att du kom hit när du var äldre. Lite äldre i alla fall. Ja, fantastiskt. Ja. Men det är nu i den här åldern efter allt som jag har varit med, det känns väldigt tung och ibland jag känner mig jättetrött och Ja. Men vad har din dotter för uppfattning av dig? Hur mycket vet hon om mamma? Jag försökte aldrig att gömma någonting av henne. Jag försökte när hon var liten berätta för henne på något sätt att hon som ett barn kunde förstå det. För att hon såg mig hela tiden, mina kontakter, mina vänner, vad vi pratar och kanske ibland hemska saker som vi sitter och pratar och hon hör det. Och då, det var jätteviktigt att hon skulle veta att vad handlar om, vad är det de här prat som vi ser, eller fängelse som man säger, vad innebär det och sånt. Mm. En gång hon kom från skolan, hon kanske var 6 eller 7 år gammal och frågade mig, mamma, varför du har varit i fängelse? Och då jag fick veta att de har pratat i skolan,
att de som gör någonting dumt eller fel, då man hamnar i fängelse. Och sen jag började förklara för henne att vi som kommer från till exempel Iran, det är tvärtom. Mm. De som gör fel, de sitter i makten. De som gör bra hamnar i fängelse. Ja, just det, de politiska fångarna som finns där. Och hon är stor nu, hon är 21 år gammal. Hon förstår allt, hon är väldigt duktig och mycket intresserad för sådana här saker. Debatt och lite sådana här saker. Vi sitter och diskuterar tillsammans mycket. Ja. Om du fick göra någonting ogjort, skulle du liksom låtit bli och vara med i den där revolutionen 1979 i Iran? Skulle du fortfarande delta i demonstrationerna mot shahen och se till att det blir en revolution i Iran på samma sätt? Eller skulle du hellre kämpat på annat sätt? Det är säkert jag skulle vilja kämpa på annat sätt. Mm. För att den tiden, jag kommer ihåg att vi i universitet som jag har varit, vi hade inte något speciellt samarbete med de religiösa studenter. Men vi visste inte att hur kan de vara farligt för samhället. Och nu, jag ska säga, inte bara iransk samhället. Mm. De har blivit farliga för hela världen. Mm. Det är någonting som från Iran, Hezbollah, som det är någonting, det är Khomeini som upptäckte den första gången. Och jag skulle vilja göra på något annat sätt att det är både shahen som var fel efter 50 år, de hade inte jobbat bra i samhället, som det var jättemånga som var missnöjda. Mm. Och de som skulle komma i makten, okay, det skulle då bli då ännu värre. Så att du skulle liksom ta till dig andra verktyg för att komma fram med dina åsikter. Du, Sulabe, det här var ju fantastiskt intressant och lärorikt för mig. Jag är väldigt glad att du tog dig tid och kom hit. Tack så mycket. Och till er där hemma så skulle jag vilja säga att ni kan gärna kontakta oss. Maila till info@kanalglobal.se om ni har åsikter och synpunkter om programmet. Och visst är det beundransvärt att se hur en människa trots ofattbara knäckande omständigheter fortfarande står på sina egna ben, kämpar vidare och vill göra något bättre värld av denna värld som vi har. Och har framtidstro och hopp. Hoppas att solen av hopp och framtidstro skiner i alla våra liv. Ha det så bra och på återseende i nästa program.